Hej och välkomna till Skånska Spritfabriken. Idag ska vi prata lite om fart. Mm. Min kollega Jan och jag själv heter Lars. Lasse, visste du att man kan köpa ett fat med gin och rom av oss? Precis, det känner jag till, men berätta gärna lite mer för som inte vet det. Jo, du kan få ditt eget, din egen unika gin genom att köpa då 30 liter gin. Och du kan få den smaksatt tillsammans med oss och smaksätter vi den med just dina favoritsmaker. Och sen kan du också få egen etikett på din gin där du kan välja med bild eller text eller både och. Så att det blir verkligen superunikt och skräddarsytt. Och väljer man andra destillat som rom eller lever mer lång tid och kan man få lite ceremoni att man kommer att prova det varje år också? Eller? Ja, just det. Så vissa spritsorter, förutom gin, då, kan ju lagras lite längre. Och då är man välkommen hit en gång om året för att provsmaka den också. Ja. Och då har man ju faktiskt chans att välja ekfat och om man vill ha olika typer av rostning på insidan av ekfatet. Ja, just det. Man kan sätta sin egen karaktär på produkten där. Ja, exakt. Wow. Plus att man lär sig mycket av utvecklingen av lagringen av produkten. För det är en jättestor del av själva slutproduktens smak. Ja, hur lång tid tar processen då ungefär? Ja, vad ska man säga? Allting från 1 till 5-6 år egentligen. Men man kanske kan runda av och säga genomsnitt kanske 3 år om man ska ta exempelvis rom eller någonting sånt där. Mm. Men då kan man själv bestämma när man vill plocka ur och se en fat där. Ja, men precis. Och det finns blanketter på vår hemsida också man kan ladda ner. Eller om ni mejlar oss så kan vi också hjälpa till i den processen för att välja och diskutera och svara på era tankar där. Ju. Mm. Men om man till exempel bor längre upp i Sverige, finns det möjlighet att man kan få det skickat upp dit? Och... Ja, men precis. Och man är ju självklart välkommen att komma hit även att man är långt, men vi kan hjälpa till i processen att välja olika saker digitalt. Antingen gör vi teamsmöte eller så diskuterar vi per telefon hur ni vill lägga upp det. Och så kan vi skicka självklart till ert systembolag där ni bor då. Mm. Mm. Ja, det är smidigt. Ja. Så att följ oss gärna på den här kanalen där vi kommer berätta mer om det vi gör och även blanda drinkar. Och kom gärna med förslag också vad ni tycker att vi borde prata om. Så att, tack för att ni följer oss. Ja, tack.